Idag ska jag fria till Sara. Jag är så taggad så jag har ont i magen. Jag ser paniken i älsklingens ögon. Ah, du är till och med lite ledsen. Ja. Tada! Aj, oj! Ska du måla det nu eller? Ja. Okej. Okay. Sista touchen. Sista touchen. Jo, men den skulle du ha gjort medan jag duschade. Jaja. Är du redo? Så jävla redo. Och se... Är du redo? Jag är så jävla redo. I vårat huvud så var ju dagen både nerve-wracking och fantastisk. Det var magisk. Helt otroligt. Och nu ska ni få se hur den här dagen gick till. Varsågod, rulla bandet. Jaha, okej. Okay. Då har jag precis varit och tränat på gymmet, vilket jag älskar så oerhört. Att starta dagen på det sättet. Men idag är det två saker. Those things som stressar mig. Grej nummer ett som stressar mig är ju att jag har en spricka i vindrutan. Och sen den andra saken som stressar mig är att idag ska jag fria till Sara. Och egentligen vill jag bara så här, åka hem och bara ge henne ringen och säga ja eller nej. Men det är också lite oromantiskt. Så jag har ju såklart styrt upp en dag här nu som hon förhoppningsvis inte har haft någon aning om att den är på G. Min syrra, min familj kom igår hit till Gotland. De ska bo hos oss en vecka. Och nu ska de ta hand om kidsen. Och jag vet att när jag berättar att vi ska iväg på någonting och vi inte ska sova hemma så kommer ju Sara smälla av. Då kommer hon, det första som kommer hända är att hon kommer säkert bli lite glad och exalterad. Och sen kommer hon bli orolig för barnen som inte är vana att sova utan mamma och pappa. Men jag hoppas och tror att hon kommer tycka att det är värt det. Okej, nu är jag på väg in till Sara. Här känns spirit. Ska vi se vad Fabian säger. Jag vill också. Ska du också? Jag håller i. Pappa ska säga en liten överraskning till mamma, okej? Okej. Jag käkas det lite lurre. Hallå, sister. Tjena. Hej, alla barnen. Vad säger du då? Du ska också få vlogga. Sara, är du sugen på att vlogga? Mycket sugen. Det här är en vloggdag. Det är trevligt. Ja. Ska jag få hänga med på då? Du får gå och byta om lite. Mm. Och liksom förbereda dig för en natt utan barn. Va? Okej? Okay. Nej. Kan du göra det? Vad menar du då? Ja, men gå och fixa till allt det där du behöver vilja fixa till innan vi ska bort och... Vi ska inte sova hemma. Nej. Nej? Nej. Här, ska du vlogga lite också då? Ja, vlogga då. Hur tycker du själva filmandet går? Filma pappa. Och jag var hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Ja, då är vi på väg. Vart är vi på väg, Martin? Ja, det vill jag inte riktigt avslöja än. Frågan är, hur är det med dina ångestnivåer i kroppen just nu? De är väldigt höga. Ja. Ja. Du är ju till och med lite ledsen. Ja, men det är ju också första gången vi lämnar vårt yngsta barn liksom. Det är alltid lite, känns lite speciellt måste jag säga. Ja, hon ligger och vilar just nu. Och sen är hon syrrans och Alex och ungarnas issue så att säga. Men jag tror hon kommer fixa det galant. Det tror jag också. Ja. Det är nog mer jobbigt för oss än för henne skulle jag tro. Ja. Jag tycker också det är lite jobbigt men inte lika mycket som du. Nej. Så, du har ju också kunnat förbereda dig lite. Det har ju inte jag kunnat. Ja, fast jag vet inte vad som är bäst. Nej. Är du taggad? Nej, men jag är så taggad så jag har ont i magen. Oj. Så jag är rädd för att det ska sätta stopp för god mat och kanske något litet bubbelglas. Just det. Mm. Ja, vi får se vad det blir. Om de har det på det här haket. Vi vet inte. Vi vet ingenting. Jag vet. Du vet massor, men jag vet ingenting. Nej, du vet. Nej, spännande. Okej, det här måste vi bara prata om. Ja. Jag kommer hem. Mm-hmm. Jag talar om att vi ska sova borta. Ja. När exakt startar paniken och vad är det egentligen som händer i din lilla kropp? Men den startar ju sekund ett. Alltså, vi har aldrig lämnat Stella. Stella är 2 år och 2 månader typ. Mm. Och jag har aldrig sovit utan henne liksom. Nej. Så att, nej men,
Det var ju så många känslor. Det var ju superhärligt såklart, men faktiskt mest panik ska jag säga. Helt men när du satt i bilen, då var det nästan som man, det var ju nästan som du började gråta där. Jo, men det gjorde jag redan när du presenterade. Då kände jag hur hela ögon eller näthinnan bara var helt tårfylld. Mina barn är liksom, det är mina juveler. Ja, vi får ju se om du gråter lite längre fram också. Det vet vi ju inte. Det vet man inte. Nej, vi kikar vidare. Okej, nu har vi helt enkelt tagit oss till underbara surflogiet här på Gotland. Och vi ska sova i lite tältish. Vi bor på Tjurudden. Och här sitter lilla... Oj, oj, oj! Kolla så fint! Är det lite jordgubbar? Mm. Borde man ju ha någonting till det där. Bubbel kanske? Lite bubbel. Nej, men alltså, här ska vi vakna upp med den här utsikten. Det är inte klokt. Men du, vi ska först... Vi ska få lite dubbelmassage. Oj, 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 vad trevligt. Jajamensan. Det är ju spännande. Så vi ska bara liksom installera oss. Ja. Och sen går vi och tar en liten massage, tänker jag. Oj, vad härligt. Ja, jag ser paniken i älsklingens ögon. Det kommer ta lite tid för henne nu att landa in. Men jag får fylla henne helt enkelt. Sprit. Så hon slappnar av lite. Okej, här är våra ladies. Hey. Vad heter ni då? Linda. Frida. Frida. Och de ska ta hand om oss här inne. Lyssna, lyssna, lyssna. Oh. Mysigt. Älskling, är du redo för lite knåd? Verkligen. Ja. Är du? Jag är redo för knåd. Let's go. Det är tur alla... Jag vet inte hur det här låter nu, om det blåser för mycket. Förmodligen... Gör det väl. Har du somnat eller? Skönt älskling. Ja. Det är helt fantastiskt. Verkligen. Börjar du slappna av? Nu har jag kommit ner i varv. Du har fått god massage liksom. Mm. Ja, den var ju helt otrolig. Och då sa jag att det var viktigt att dricka mycket efter och det ska vi göra nu. Exakt. Sen vet jag inte om det var det här som gällde men... Men jag tror hon sa det. Eller hur? Bubbligt ska det vara. Vi ska skåla i lite bubbel. Och liksom, ja, men försöka, det gäller oss båda tror jag faktiskt, att våga slappna av lite nu. För vi vet att kidsen har det bra, vi har fått bildbevis. Så vi glampar vidare som det heter. So far so good. Verkligen. Eller? Aha, ja, toppen. Ja, alltså hon ångrar sig inte här nu. Nej. Vi pratar bara om storleken på ringen. Åh, herregud. Nu är vi förlovade. Anade du något, Sara? Nej, det gjorde jag inte. Nej, det gjorde jag inte. Alltså, någonstans hade jag någon liten känsla av att liksom, det kunde komma i någon sorts närtid.
Men inte där och då. Det är ändå helt sjukt, för setupen var ju bättre än någonsin. Men du trodde onekligen att vi bara skulle köra en vloggdag. Jo, men det är ju liksom vardagsmat för oss. Ja. Alltså det är filmkamera här och det är mobilkamera där. Och det är inga konstigheter liksom. Nej. Det är alltid så. Så för mig, nej, jag anar ingenting alls faktiskt. Inte ens när du såg, det är ju sjukast av allt. Alltså ni som gör ringar, ni måste ju tänka på att ni kan inte göra boxar som är så här stora till ringarna. För när den satt i min ficka, jag tänkte, jag var ju på väg att stoppa den här bak, alltså ner i röven, typ. Oj, inte riktigt. Hur skönt hade det varit? Men jag hade stora problem med hur jag skulle dölja den, och det ser man ju på videon, den är ju jättestor i min ficka. Att du inte såg den. Nej, jag var så liksom förtrollad av hela miljön och av dig och allt det där. Fanns det något läge när du kände så, gud, vad ska jag svara på det här då? Jag var ju lite tveksam till början. Till början. Du var det? Jo, jag var det. Jo, men jag var så här, okej, ska det här bli? Nej, jag ska. Nej, det var jag inte. Det var ett självklart ja. Yes. Ja, vad härligt. Men det har det ju alltid varit från min sida. Det är ju du och jag, älskling. Mm, det är ju det. Jag vet. Men kvällen var inte slut. Nej. Nu är det ju väldigt... Vi har varit helt förvirrade över allt som har hänt. Men nu är vi på Beach House och tar en liten fördrink innan middagen. Älsklingen? Mm-hmm. Är du happy wife? Verkligen happy wife. Ja, jag är så lycklig. Vi skålar på det. Skål. Du tror att vi sover länge när vi har chansen. Här vaknar vi 6:30. My future wife. Alltså, har du slängt? Slängde du ringen igår när vi bråkade eller? Nej. Ta-da! Ja. Så fint. Svinhärligt. Är vi lite bakis eller? Ja, kanske. Lite bakis. Bara ett uns bakis. Ser de här eller? Ja, de ser. Ja. Vi dricker ju inte speciellt ofta och framförallt inte då mycket. Nej. Men igår, det är lite nackdelen. Ja. Man får vara utan barnen. Ja. Man sover lite dåligt för att man är utan barnen. Exakt. Och så är man full när man sover, då sover man ju dåligt. Ja, ingenting är bra. Allt är bara dåligt. Men det är bra att vi är förlovade. Ja, det är fantastiskt. Det var väl egentligen det hela. Vi kan väl säga så här, det kanske framgick i videon också. Vi sov ju i princip ingenting hela natten. Nej, sov vi det? Jag kommer inte ens ihåg, men det gjorde vi nog va? Nej, men vi vaknade väldigt tidigt. Ja. Vi vaknade väldigt tidigt. Ja. Vi hade liksom fullt upp. Men det var ju, det var ju väldigt vindigt. Det var vindigt och det var brusigt och det var liksom, jo, och så, det är inte helt avslappnat att sova i ett sånt litet tält. Och 02:30 så hördes det också så här. Då hade granntältet trevligt också. Ja, eller någon runt omkring. Ja. Nej, men vi hade hela dagen, hela kvällen och hela natten var magisk. Den var otrolig. Trots blåst. Och massa kvalitetstid för oss. Massa kvalitetstid, ja. Så var det med det. Nästa gång vi ses, då ska vi bjuda på en house tour där vi är nu. Och så ska ni få se vårt nya hus som lyftes på plats med en liten lyftkran faktiskt. Ja, och missa inte det, för det är ju sjukt jävla spännande. Men vi har ju också pimpat massor här. Så jag hade inte velat missa det om jag vore dem. Nej.
Nej, precis. Nej. Så kika gärna in nästa avsnitt och tack för att ni har tittat den här gången. Tack snälla. Likea, kommentera, subscriba, allt det där, det vet ni. Mm. See ya. See ya.